Marcus Risenberg, Malmö FF förlorar borta mot Ålborg med 3-0 och det ser tungt ut långa stunder. Man ser inte riktigt glöden i Malmö FF idag. Hur ser du på matchen? Ja, nej, jag ser väl likadant. Dålig inställning, mycket misstag, framförallt vid målen. Alla tre målen är misstag från vår sida som vi ger bort. Väldigt mycket slarv och nonchalant, så att det är ett märkligt scenario när många som inte har fått spela så mycket får chansen. Det är svårt att förklara. Har du någon förklaring? Nej, faktiskt inte. Det är bara märkligt. Det är synd att vi tar oss ända hit här och får ett bra motstånd och vi inte riktigt är där. Om vi försöker vända på det. Ålborg är ju där Allan Kuhn kommer ifrån. Och de bjöd väl på en hel del av den fotboll som han vill att ni ska spela. Kan man lära sig någonting på det sättet av att se det i praktik? Ja, det är väl klart. Vi ser hur mycket vi får löpa när de har tålamod och hittar in på sina yttrar som kommer in och deras rörelsemönster. Så att det är ett tufft lag att möta. Vi får löpa mycket. Många stunder så kommer vi anfalla ner väldigt djupt på grund av det. Så att när de spelar jättefint. De är ju för oss och de har ju en bättre touch än vad vi har och ett bättre fysik för tillfället. Det känner man ju, men det ska inte behöva rinna iväg för det. Sista fråga. Ängelholm i cupen till helgen. Supportrarna har varit rätt oroliga. De har bara kunnat följa live-rapportering här. Hur oroliga ska de vara inför söndagen? Nej, de ska inte vara oroliga. Vi visade en bra inställning mot Sirius och många bra stunder och många bra kombinationer, så att vi vet själva att vi inte är 100% fas, men det är inte många lag som är det så här tidigt på säsongen, så att de behöver inte vara oroliga för söndag. Tack så mycket, Marcus.